Tjena vloggen. Då har vi tisdag idag och vintern har kommit tillbaka. Så det är snö och väder där ute. Vi kämpar på. Vad man säger? Skam den som ger sig. Det är bara kämpa. Ja. Släpp fångarna fria. Go, go, go. Ja. Jag gör så här. Ja. Enkelt. Då är man ute. Yes. Som ni ser, vädret är som det är. Snön fortsätter att falla. Och ja. Det blir en kort vlogg idag. Kommer nog inte hända så mycket mer. Nu har vi parkat bilen för kväll. Låt oss kolla lite serier, ta det lugnt. Tjena!